Hej! Äntligen så ses vi. Vi har räknat ner här nu sen jag vet inte när, för att det äntligen ska bli klockan 12 och vi äntligen ska få ses digitalt. Det finns väl inget som man längtar så mycket efter som i dessa tider som att ses digitalt, eller hur? Man får lite så här, det är lite förväntan i magen. Man tänker, hur ska det gå idag? Vad länge sedan jag gjorde det här? Ja, man vet aldrig riktigt var man kommer att hamna. Det är därför jag är här. För att berätta för er ungefär var ni är någonstans. Vad ni ska ta er till med de kommande 3 timmarna. Och ungefär vilka som kommer att stå här vid min sida och prata. Jag heter Matilda Westerman. Och jag återkommer lite mer exakt vem jag är om en liten stund. Det är otroligt roligt faktiskt. Även om vi är lite kanske digitalt trötta nu. Så tycker jag det är fantastiskt att vi har valt att samlas idag. På det här sättet och för att prata om det demokratiska samtalet. I en digital tid. Kanske aldrig någonsin har det varit så angeläget att prata om just precis det. Jag ska läsa lite högt, tänkte jag. Det är en grej jag gillar. Ur en antologi som heter precis det. Det demokratiska samtalet i en digital tid finns också här. Och alla de personer som ni ska få träffa idag kommer ur den här boken. Det kan man inte tro att den är så platt, men det stämmer faktiskt. De har alla skrivit kapitel i den här antologin. Och berör på olika sätt digitaliseringen och det demokratiska samtalet. Det är en statlig utredning som ligger bakom antologin. Och jag kommer berätta lite mer om vad den håller på med. Och varför den finns om en liten stund. Men innan jag gör det så tänkte jag att jag skulle läsa varför den här antologin har kommit till. Och jag skulle vilja att du som sitter där framför skärmen nu funderar lite grann. I ditt eget huvud kanske noterar. På en litet papper om du är analog eller i din telefon om du är digital. Vad vet jag. Du gör som du önskar. Men här kommer några frågor. Vilka är utmaningarna för det demokratiska samtalet i en digital tid? Vilka är utmaningarna? Det är ju ingen liten fråga. Men ack så viktig. Hur tar sig de uttryck och vilka blir konsekvenserna av de här utmaningarna? Vad behöver vi som medborgare vara uppmärksamma på, du och jag, varje dag? Vad kan man göra åt utmaningarna och vilka aktörer kan bidra? Och vilka erfarenheter finns det så här långt? Det var några av de frågorna som vi ställde oss när vi i den här kommittén, för jag tillhör den kommittén, startade igång arbetet med den här antologin. Men, tror du eller ej, så är det så här faktiskt, att vi ska hänga ihop nu i några timmar framöver. Och jag tänker att målet för den här stunden, förutom att ni ska fundera på de här frågorna i era bakhuvuden, så tänker jag att målet är att ni ska få med er konkreta medskick kring hur vi kan tänka gemensamt kring det demokratiska samtalet i en digital tid. Få med oss olika perspektiv och olika konkreta tips och råd. Så att vi gemensamt ska gå härifrån lite klokare när vi är klara om ungefär 2 timmar och 45 minuter. Och eftersom ni inte sitter här tillsammans med mig så kan jag ju bara kontrollfråga och säga så här, verkar det bra? Och så kan jag låtsas att alla ni tycker att det är toppenbra mål, eller? Och här pekar de med tummarna inne. Alltså, vi är helt överens. Jag älskar det. Så himla härligt. Och då är det så att jag heter som sagt Matilda Westerman. Jag är en del av den här nationella satsningen och kommittén som har tagit fram antologin. Och jag kommer tillbaka till det. Jag har jobbat med politik i många år och kommunikation och frågor som rör barns rättigheter och lärande. Och jag har fått den stora äran att få vara här och guida er genom de här olika föreläsningarna som vi alldeles strax ska få höra. Vi som sagt går i mål någonstans runt 3:15, give or take. Och det kommer att vara under dagen talare i ganska tätt följd. Så att ni som liksom är vana digitala mötespersoner nu, ni noterar själva er agenda att ungefär efter 25 minuter då får man ställa sig upp och göra lite så här gympa. Så att man får blod igen till huvudet och sen får man sätta sig ner så kommer nästa föreläsare. Jag lovar att jag ska påminna om det där under tidens gång. Men först av allt så ska vi faktiskt få prata med Jannike Tillå som är kommunikations- och affärsområdeschef här på Internetstiftelsen. För vi hänger ju nämligen på Internetstiftelsen. Så att hade ni varit här så hade jag sagt en varm applåd. Nu gör jag inte det utan nu säger jag, gör någon slags digital hälsning som ger er energi där hemma framför datorn. Och upp på scenen kliver Jannike Tillå, välkommen hit! Fan vad man saknar applåden. Ja, vi låtsas nu. Vi kan lugna ner nu. Gud vad vi har det härligt. Ja.
Du, ja. Den här har ju ni inte alls varit med och gjort, höll jag på att säga. Nej. Men ni har läst den och ni gillar vad ni läser. Yes. Så berätta för mig, varför är vi här? Ja, det är ganska enkelt. För att vi på Internetstiftelsen, vi verkar för ett internet som bidrar positivt till människa och samhälle. Mm. Och det gör vi på jättemånga olika sätt. Vi jobbar med forskningssamarbeten, vi jobbar med utbildningar för äldre, för yngre, genom skolan. Vi kartlägger internetanvändningen i Sverige genom våra undersökningar. Men vi, vi faciliterar också dialog och kunskapsdelning på den högre nivån som vi gör här idag. De här stora frågorna om internet. Det gör vi på våra konferenser, internetdagarna är ett bra exempel. Men idag så ska vi prata om viktiga frågor för oss. För vi vill ju ha ett internet som är öppet och fritt, som funkar, där alla vill och vågar och kan vara. Mm. Det är verkligen, det är vår vision och det är nog många som delar den med oss. Mm. Så därför är det jätteviktigt att vi visar den här antologin, för den är fantastisk och arbetet som görs i den här kommittén måste lyftas. Mm. Mm. Vad tänker du är liksom, vad är de stora utmaningarna kring internet idag? Ur ert perspektiv, som sagt, ni gör mycket undersökningar, ni har liksom örat mot internetgolvet så att säga. Vad är det ni ser för utveckling idag? Alltså vi är ju i grunden väldigt internetpositiva såklart och vi ser ju hur internet har skapat fantastiska möjligheter att delta i det demokratiska samtalet, att ta till sig information och kommunicera. Mm. Men samtidigt så ser vi att det finns ju baksidor, att de här plattformarna och de här teknologierna kan också användas för att just polarisera samhällsdebatten, sprida propaganda och hat och hot för att tysta meningsmotståndare. Och det ser vi ju att det finns en utveckling som ibland går kanske åt fel håll, och där vill vi verkligen dels kartlägga genom undersökningar och belysa genom den här typen av dialoger som vi har här idag. Nej, liksom, som sagt, du kan jättemycket om internet, ni kan jättemycket om internet. När blev du senast liksom förvånad? Är det någonting som ni har lärt er det sista som är så här, det visste inte jag, det hade inte jag koll på. Eller är det så här, följer det ungefär liksom den utveckling som ni har sett och tänkt ut? Ja, men det gör det väldigt till stort. Nu är inte vi några, vi kan ju inte veta allt. Det är ju nej, ganska gud, stort. Nej. Men jag kan väl känna att det som jag blir förvånad över, det är ganska mycket i min egen sfär. Mm. Igår så satt jag med min son i soffan, han är 12 år, och så säger han så här, ja, får jag titta, vad är det för film du kollar på? Nej, ge mig den. Du kan inte titta så länge på den, för då tror algoritmen att jag gillar det här innehållet. Att de är så, de har fattat på något sätt, de här kidsen, vad som händer där ute. Medan många vuxna kanske inte förstår just det. Nej. Så att just den här, att människor är så pass oinitierade som de är. För det är svårt att förstå det här stora sammanhanget. Mm. Det förvånar mig varje dag, men det är inte konstigt. Nej. Men det gör mig orolig. Mm. Vad skulle du önska då för att känna dig mindre orolig? Mer kunskap och mer öppen dialog. Mm. Och att vi kommer att prata med Mårten i eftermiddag, Mårten Schultz. Men det handlar också om att lagstiftningen måste hänga med. Ja. Och vi måste ställa krav på alla plattformar och alla aktörer att de är transparenta och tala om vad som sker med vår data. Till exempel, det är jätteviktiga frågor. För jag tänker, det är ju en fråga som har, när jag började den här kommittén för 1,5 år sedan, så var det verkligen en fråga där jag var otroligt oreflekterad just kring data. Mm. Kan inte du berätta lite varför du tycker att det är viktigt? Alltså data, alltså vad vi än gör på nätet så lämnar vi spår. Mm. Och det är ju fantastiskt på många sätt. Alltså det är ju liksom, man har länge pratat data is the new oil. Mm. Och det hjälper till att bygga nya fantastiska produkter. Men samtidigt så är människor ganska förda bakom ljuset. Mm. Det finns långa användaravtal som vi ser då, att de flesta kryssar i utan att läsa. Och även om du har ambitionen att förstå dem så kan du som gemene man faktiskt inte få hela bilden. Så att jag tycker att den frågan är jätteviktig, att vi har mycket tydligare liksom dialog om vad som sker och vilken data som samlas. Och kanske inte alltid har default-läge samla in allt, utan kunna liksom bygga på vägen. Idag är det så öppet och sen stänger du själv. Just du kanske ska ha en annan omvänd liksom datainsamlingspolicy. Just det. Mm. Är det någonting som ni liksom har funderat kring hur det skulle kunna se ut? Nej, det har vi inte. Men jag har själv en personlig dröm. Det är att det ska finnas en märkning på alla tjänster. Så, som Svanenmärket. Fast här talar man om den här datan sparas så här länge. Den här delas med tredje part och så vidare. Det skulle vara ett fantastiskt sätt att alla tjänster kunde ha en sån märkning. Då får vi helt enkelt, vem skulle göra det? Ja, vi kanske kan göra det. Ja, men bra, det är underbart. Det är så jävla bra. Ja. För jag tänker, det är också lite så här, jag tänker lite oväntade liksom, sammanhang. Jag tänker TCO som tog fram den här första märkningen på skärmar, var det va? Mm, precis. Det hade man kanske inte tänkt att en centralorganisation för fackförbund skulle göra. Nej. Men det handlar om arbetsmiljö, det handlar om... Yes. Så jag tänker, ni som har grym kunskap, det vore fantastiskt om ni kunde jobba med en sån märkning. Ja, vi får väl se. Eller hur? Jag tycker det låter som en strålande idé. Ja. Jannike, tusen tack för att du får vara här och tusen tack för att du pratade en stund med mig.
Tack så mycket. Eller? Ha en bra dag. Kliva ner här. Tack. Utan applåder. Ja. Det är inte klokt.